Hörrni, idag ska jag göra någonting otroligt spännande. Jag ska DNA-testa mig själv. Jag ska släktforska. Fattar ni vad sjukt? Det här är alltså ett samarbete. Väldigt speciellt, annorlunda, men otroligt roligt samarbete. Det är ett samarbete med MyHeritage. Och det här är alltså ett DNA-kit som jag ska testa på mig själv. Skicka in, få tillbaka resultat och släktforska helt enkelt. Alltså det här är så sjukt. Så att det här är så sjukt. Jag tänkte visa er paketet hur det ser ut. Man öppnar det så här. Det som är alltså att det är en hemsida. Mitt resultat kommer komma upp på den här hemsidan. Och så kommer man se liksom ett typ släktträd i princip. Där liksom mina, ja, om jag nu har några relatives någonstans i världen så kommer de poppa upp där. Alltså fattar ni vad coolt det här är? Alltså jag är så taggad. Spännande! Ja, nu ska vi testa det här hörni. Frågan är bara hur man gör. Det här antar jag att jag ska skicka tillbaka i sen. Första steget är att aktivera ditt kit online. Då ska vi göra det. Do not skip this step. It is necessary to get your results. Så det här är mycket viktigt. Mycket viktigt. Nummer två. Öppna testkittet och lägg ut de svabbarna. Perfekt. Och sen ska jag alltså svabba munnen. Insidan av kinden i 30-60 sekunder. Och sen i med svabben i de här små vätskorna. Perfekt. Och sen skicka igen dem. Då gör vi det, hörni. Det är en till varje rör. Ni ser ju att jag har fått två rör här. Så tänker jag att göra den här på den här sidan och den på den sidan. Och sen så i med dem helt enkelt. Spännande. Kanske ska jag göra det här först. Nej, jag tror jag öppnar den här. Nu kör vi. Jag undrar vart man ska göra. Det är ju ganska hårt. Jag kan ju faktiskt få med allting, tänker jag. Det här är så lätt. Den bara bryter man av liksom här i. Första klar. Det luktar lite starkt där. Sådär. Då tar jag mina två teströr här. Lägger i dem här. Och sen ska vi skicka iväg dem här. Nej, men det här är så spännande. Kan ni fatta om jag typ har någon syster tror jag inte. Men om jag kanske har någon kusin eller någon syssling. Eller någon annan cool människa där ute. Som man är släkt med. Eller så kanske man hittar typ, alltså tänk om man typ har släkt, alltså mina äldre, alltså farmor, farfars, farföräldrar har någon så här kunglig ancestor. Förstår du vad jag menar? Så typ att i slutändan så kommer jag få reda på att jag är en prinsessa. Det kan ju hända. Vi får se. Innan jag lägger på här också, lägger på som att vi har ett samtal tillsammans, men stänger av, så har jag en rabattkod till er. Så om ni vill testa det här så ange koden Josefin så får ni alltså 50% rabatt på det här kittet. Så det är ju väldigt bra pris om man faktiskt vill testa släktforska. Det är hur kul som helst. Så testa, testa, testa och klicka på länken nere i min beskrivning. Snart återkommer jag med resultatet. Hörrni, ni vet ju att jag gjorde med Bailey. Och så bortskämd, det är helt sjukt. Ni vet ju att jag gjorde en video för ett tag sedan. Det har jag inte sett den utan det var ju där ni precis såg. Men den spelade jag in för ett tag sedan där jag tog mitt DNA-test för att jag ska släktforska. Och det här är ju ett samarbete med MyHeritage. Och det var faktiskt ganska länge sedan som jag spelade in nu. Så jag har gått och väntat på det här resultatet nu. Och jag har äntligen fått det. Så nu ska jag logga in här och se mitt resultat. Och jag har inte sett det innan, jag lovar. Jag har inte fuskat utan det här är verkligen first impression. Och jag vet inte om jag har släkt någon annanstans. Eller vad det nu kan vara, kusiner eller vad som helst. Jag har ingen aning, jag vet verkligen inte. Utan jag har ju min familj här som jag vet om mina kusiner och allt det här. Liksom här hemma, det är det enda jag vet. Så det här ska bli så sjukt spännande. Tänk om liksom jag har en kusin någonstans. Eller ännu värre tänkte jag säga. Men typ ett syskon. Nej, men lite mer typ så här vart vi härstammar ifrån. Typ så här vår familj. Vi kanske har, vad ska man säga, gener från det här och det där och det där. Jag kanske en mix av någonting. Jag har ingen aning. Så nu ska vi gå in och titta här i alla fall. Och du får hoppa ner busen. Okej. Hörrni. Vi har nöjt att informera dig om att resultaten för kit lalalala är färdiga. Se DNA-resultat nu ni. Nu är jag inloggad. Kolla det här, alltså det här är så spännande. Nej, nej. Gud, min dator är så smutsig, jag har typ pillat här. Men här står det, Josefin, är du redo att utforska din etnicitet? Och
Nu kör vi. Åh, herregud. Oj, vänta, nu zoomar in hela mitt ansikte. Josefin, du är 83.1% skandinavisk. 16.9% finländsk. Va? Jag hade ingen aning om det. Men gud vad sjukt. Okej, vänta. Godkänd. Nu ska vi se här. Jag är ju absolut från södra delen. Men det vet jag. Jag vet att min morfar kommer från Skåne egentligen. Men han pratar ju Örebro-dialekt nu. Nu ska vi se här. Skandinavisk, östra Sverige, södra Sverige, Värmland. Ja, men Värmland kommer min farmor och farfar ifrån, så det vet jag. Västra Götaland, Sverige, Halland, Sverige, Skåne. Ja, men det här visste jag ändå. Att jag kommer från Skåne och Värmland. Eller ja, farmor, farfar, mamma och morfar. Men finländska. Det är ändå mycket. Alltså det här är nästan 20%. Det är liksom en femtedel av mig nästan som är finländsk. 16.9%. Då ska vi se här, DNA-matchningar. Hej Josefin, välkommen till dina DNA-matchningar. Vad är DNA-matchningar? DNA-matchningar är dina släktingar av vilka många du aldrig har träffat eller hört talats om. MyHeritage jämför ditt DNA med miljontals andra medlemmars DNA och identifierar gemensamma DNA-segment som kan ha ärvts från en gemensam förfader. Detta gör att MyHeritage kan hitta dina släktingar. Nej men alltså nu hörni, hur ärvs DNA? Man kan läsa det jättemycket information om typ så här DNA. Nu ska vi se mina, alltså jag har så mycket släktingar. Det är alla de där dina. Alltså jag har ju hur många. Men det som är högst upp är väl det som är starkast. Starkast, ja precis. Gemensamt DNA 11. Men det här, Carl Otto. Det här är min farfars brorsa. Du vet jag. Han är inne och hänger på MyHeritage. Han är inne på MyHeritage. Alltså vi, ja alltså vi har ju mycket samma DNA liksom. Vad sjukt, men ja. Sen har vi en annan här, Marie-Louise. Far eller morförälder, syster. Kusin ett släktled bort. Okej. Kusin ett släktled bort. Alltså en syssling. Och det måste ju vara mammas kusins barn. Ja. Eller din mammas kusin. Precis. Jag undrar om hon ens vet om det här. Att hon har kusiner. Jag undrar, jo men det måste ju. För det är ju mormor och morfars, alltså syskons barn. Ja. Eller hur? Ja. Men alltså jag tror inte hon har sett om det. Hon har aldrig nämnt några eller kusiner. Jag har aldrig träffat några kusiner. Men det kan ju vara Lars också som är skyldig. Jag måste fråga här. Har du några kusiner? Nej, inte mig vetligt. Men ja. Du har kusiner enligt min släktforskning här. Nej, det tror jag inte. Jo! Vad skulle det vara? Kusin ett släktled bort. Syssling. Och det här är alltså, då måste det vara din eller pappas kusin, Johan. Alltså jag har jättemycket gemensamt DNA med den här personen. Så du, eller pappa har ju en kusin här. Ja men pappa har ju kusiner. Som heter Johan. Ja det vet jag, han har många kusiner. Som heter Johan. Ja det vet jag inte. Men du har inga kusiner alltså. Nej. Och då så mormor och morfars syskon fick aldrig barn. Men morfar har ju inga syskon. Och mormor har ju bara Lilian, men Lilian har inga barn. Är morfar ensam barn? Ja, men jag tror att du släktforskar så att du får göra det. Ja, men det visste jag inte. Jag trodde han hade syskon. Ja, nej. Nej, men jag har jättemycket här. Det är ju massa. Det här är ju, alltså jag får ju upp alla kusiner här. Då måste det ju vara pappas kusiner. Birgitta. Birgitta, det är ju Jonas mamma. Ja. Ah. Pappas kusin Jonas. Ja, ah, precis. Hans mamma heter ju Birgitta. Men Birgitta är ju Birgitta. Säkert Jonas mamma. Ja, precis. Johan, det här är ju någon i 50 år än. Ja, men det måste ju vara en kusin till pappa som är pappa. Nej, jag fick upp först var ju Carl Otto. Det är ju farfars brorsa. Ja, ja. Ja, han fick upp först här. Ja, men var det inte någon som hade ringt dig? Ja, men det var ju morfar som ringde, alltså din morfar. Ja, som ringde för att de hade hört av sig från Gotland. Det var ju på pappas sida, morfars sida. Ja, och vad sa de? Som, han har ju måste ha varit ute och vänstra nere i Blekinge när han murade. Alltså vem då? Morfars pappa? Alltså din morfars farfar. Okej. Okay. Pappa utan farfar. Ja. Han måste ha varit ute och vänstrat som ingen vet om förrän typ nu. Åh gud, så min morfar har... Din morfars farfar. Ja precis. Hade tydligen, ja men då har ju han, då har jag han morbror eller farbror och sånt där. Eller farbror sånt där. Eller hur, då har jag han såna.
Det blir ju fars bror. Farfars barn är det ju. Farfars ja barn. Men jag menar det blir ju morfars fars syskon. Nej. Morfars farfar var det ju som fick barn. Precis. Då, ja, precis. Och då är det ju morfars fars halvsyskon, ja. Ja, då blir det ju morfar. Som är min farfar. Min farfar ja. Var ju Bettil. Ja. Han måste ju ha fått halvsyskon som han egentligen aldrig visste om. Och det är var de... någonting som hände, sa pappa, som de aldrig pratade om. De ville aldrig prata om någonting, så pappa fick aldrig reda på det. Man pratade inte om saker och ting. Så kanske att han flyttade då sen. För att det skulle okay. bli... För de bytte efternamn helt plötsligt. Och det kanske var då för att han var otrogen och fick massa barn. Ja. Oj, och det var de här barnen som hörde av sig till morfar som bor på Gotland. Ja, som har, ja precis. Som, jag tror att det var de som hörde av sig. Undrar om det är... De kände någon Josefin Kvist. Mm. Men gud, vad sjukt. Mm. Så de hade frågat efter mig då? Ja, det är den här som de hade fått fram ditt namn och han som ringde var ju han som håller på med sånt där. Okej. Okay. Ja. Men undrar om jag har säkert fått upp deras namn här ja, i min DNA-matchning, för de är säkert med på det här då. Mm, mm. Vad sjukt. Vet du vad de hette? Vi har inte fått någon namn på dem. Jag vet inte om morfar har någon namn. Vi kan ringa till honom och fråga om han har någon namn på dem. Här, men kolla här då. Caitlin Mary. Det här är någon utländsk släkting vi har. Mormor. Och här är någon från Österrike. Min mormor, min mormor alltså, min mormors mamma, min gammel mormor, det har jag ju berättat, hennes, hon fick ju 5 barn, varav mormor var ett barn och 4 till, med Harald, eller Hjalmar. Och Hjalmar, han drog till USA med min gammel mormors brorsor, skulle söka lyckan och sen skulle han hämta dit gammel mormor då med de här 5 barnen. Men han kom aldrig tillbaka. Kom han aldrig tillbaka? Hon var skitstark. Hon tatuerade in Hjalmar i ett hjärta. Tänk på den tiden. Min gammel mormor gjorde det. Ja. Tatuerade in Hjalmar i ett stort hjärta. Så det var inte så kul. Alltså det här var ju väldigt spännande. För att man kom in på helt andra ämnen också med ens familj. Typ min mamma berättade ju nu precis. Kameran dog så jag var tvungen att ladda den lite. Och nu börjar jag om då. Men hon berättade ju att hennes... Nu ska vi se. Mormor. Så alltså min mormors mamma. Exakt. Hon, nu ska vi se så jag säger rätt. Ja, hennes mormor, min mammas mormor som min, eller hon var min mammas gammal mormor. Skitsamma, men någon mormor i ledet i alla fall hade en man som hette Hjalmar. Så hon, alltså här är ju lång tid tillbaka. Hon har tatuerat då Hjalmar med ett hjärta här. Alltså vilken badass alltså på den tiden. Och sen så skulle han åka till USA för att typ så här försöka få dit dem och de skulle ha ett bättre liv i USA. Och han åkte dit och kom aldrig hem. Så hon blev ju liksom själv med 5 barn här hemma i Sverige. Och han hade väl hur kul som helst där borta. Alltså jag är typ i chock. Det är kanske därför vi har så starka kvinnor i min familj. För det har vi verkligen. Vi har verkligen så här powerkvinnor i min familj. Kanske kommer från den här gammal mormor då. Vad sjukt det är att man ändå har släkt sådär. Eller folk som har levt innan en men man har aldrig träffat dem. Man har deras DNA. Det är ganska sjukt. Alltså när man tänker på det. Att man liksom... Man har samma grejer i sig liksom som dem. Det är ganska sjukt. Sen har jag även hört att... Vem hörde jag det här ifrån? Jag tror att det också var typ så här farfar någon. Att vi har, eller om det var morfar, jag minns inte. Farfar eller morfar, att de har så här vallonblod i sig. Men det trodde jag var från, alltså trodde jag, eller jag tror att det är från Norrland. Alltså var inte det där uppe, vallonerna som var uppe i Norrland. Och ja, det står ju tydligt här, det är ju en stor bild på Skåne. Alltså söder, där kommer jag ifrån, och Värmland. Så det känns ju väldigt konstigt om jag har vallonblod. Men vi är släkten härifrån. Men jag vet inte. Det kanske var så att de var på en trip upp dit. Hade lite rajtan-tajtan. Fick barn och sen flyttade man ner. Alltså jag har ingen aning. Alltså någon kanske var otrogen med någon. Jag vet inte. Mamma sa ju det att... Nu ska vi se hur det här var också. Hon sa att min... Nu ska vi se. Morfars... Morfar. Tror jag att det var. Eller farfar. Som... Var otrogen och fick typ barn och grejer. Så de var tvungna att byta efternamn. För att det blev en så stor grej typ. Och det här är ingenting man har pratat om i släkten typ. Hon sa det nu och hon bara det här är ingenting man har pratat om. Och ni vet de äldre de pratar inte om sånt liksom. Så det här är ingenting som har kommit fram i familjen. Men nästa jul, då ni. Då kommer det här komma upp, det kan jag lova er. Och jag ska fråga om den här situationen. Varför man bytte efternamn. Vem var det som var otrogen? Hur många barn finns det på den här sidan av släkten som
som är släkt med oss. Alltså så här, jag vill veta. Så det här kommer bli ett hett samtalsämne nästa jul, det kan jag lova er. Det här är ju jättespännande. Alltså verkligen. Jag är typ lite så här, oj. Alltså, och sen så får man ju reda på så mycket mer om också, börjar prata om sina föräldrar om typ det här. Jag kommer ju prata med min farmor och farfar och mormor och morfar om det här. Så då kommer jag säkert få massa information och hemligheter ska upptäckas. Jag kan ta en print på den här sidan och lägga upp den här, så ser ni att det finns etnicitetsuppskattning, DNA-matchningar, släktträd, forskningen. Här ser man att jag är finländska och skandinaviska. Och det tror man ju typ inte. Alltså jag trodde ju verkligen nu att jag skulle få typ att jag var från, inte vet jag, Spanien eller något sånt här. Eller någon latino. Alltså så här, för jag ser ju inte så svensk ut och jag ser ju inte finsk ut heller. Alltså jag har bruna ögon, alltså jag är ganska mörk i mig själv i håret. Alltså ni ser ju liksom mitt underhår här. Jag är ju jättemörkhårig egentligen. Det här är ju liksom blonderat alltihopa. Så jag tänkte liksom att nu kommer sanningen fram här. Nu är det någon som har vänstrat av mina föräldrar och jag egentligen är halv någonting, jag vet inte. Men nej, tydligen så här är jag verkligen superskandinavisk. Det är finsk och svensk DNA i det här blodet. Vill jag lova. Och hörni, är ni intresserade av att testa det här så gå in på MyHeritage och anmäl er och skicka in ett DNA och grejer. Ni kommer få hem typ ett paket och som ni såg i den förra videon. Så ni får testa er och sådär. Det här är ju skitspännande verkligen. Så gör det. Det här är jättekul. Tänk om man typ skulle hitta någon alltså så här, syster eller någon brorsa någonstans. Så det här är jättespännande. Tänk vad sjukt. Om de bara, du har en syster som bor i Finland. Bara, okej, okay, som typ är lik mig. Alltså det var ju galet. Men vill ni göra det så heter jag i alla fall sidan MyHeritage. Och videon kommer att avslutas här. Jag hoppas att ni tycker att det här var lika spännande som jag tyckte det var faktiskt. För det var det. Och som sagt, nästa jul. Då blir det heta samtalsämnen, vill jag lova. Puss och kram, tack för att ni har tittat.